Här ser vi Jutta och när jag badar i havet nu. Klockan är då alltså 6:20 lokal tid. Och det är alldeles ljummet och skönt och 25 grader cirka i havet. Men så är det som en liten prick där. Men hon tycker det är skönt just så det är helt okej.